Och det är lite läskigt. Det är det. Där var vi igång. Ljugarbänken TV under EM. Om ni undrar vad Bobby är så kommer han förr eller senare flikas in här med någon selfie-cam. Så, han är vår utsände korrespondent i Stockholm. Vilket kan kännas lite onödigt eftersom de laddar väl upp i Göteborg och de spelar ju i övriga Europa. Ja, och Bobby är ju i Göteborg nu också. Kanske vi klipper bort. Sjukt oklart. Inför EM 2018 så var det Erik Edman som satt bredvid mig. Mm. Och då var det ju mycket taktik. Men jag har ju kollat upp, du går ju någon tränarutbildning. Och jag har ringt runt och de har sagt... Alltså, prata inte för mycket taktik. Nej, det låter som att du faktiskt har gjort det nu också. Så försök att minimera den delen när han ska lära visa hur de ska göra taktiskt. Först av allt, vilket är ditt så här mästerskap som du... Alltså, det första mästerskapet som ligger liksom närmast hjärtat eller så. Har du något? Ja, det första mästerskapet som jag kommer ihåg var EM 88 lite. Inte kommer ihåg liksom för den sakens skull, men jag vet att vi var iväg med farsan och var och hälsade på kompisar hos honom och satt och tittade på matcherna på kvällarna liksom. Mm. Och la en 5 kronor och spelade på resultat och sådär. Men sen är ju tyvärr då VM 90 det som jag kanske kommer ihåg med fotbollen och så. Men det mästerskapet som är närmast och som liksom är det stora, det är ju VM 94 såklart. Mm. Då var jag 12 år och ja, man kommer ju ihåg allting liksom. Ja, precis. Ja, men verkligen. Det var sjukt när morsan väckte mig på natten när matcherna var liksom. Och man satt upp och halvsov och halvtittade liksom och sådär. Så det var fantastiskt roligt. Om vi går ifrån Sverige ett tag och fokuserar på hela EM så, ja, spoiler alert, men vilka spelar final och vilka vinner? Ja, jag har ju suttit och försökt med det här slutspelsträdet och titta lite grann på vilka som kan tänkas möta varandra om man tippar och sådär. Och tyvärr är det ju så att det kan ju omkullkastas helt och hållet beroende på hur det går i dödens grupp. För den gruppen kan ju bli så att alla tre lagen går vidare. Det kan bli att två lag bara går vidare. Och beroende på vilken position de hamnar på i gruppen så kommer ju det här trädet se helt, helt annorlunda ut. Men jag har tittat på det, resonerat mig fram och kommit fram till att Frankrike och Portugal spelar final. Mm-hmm. Och den vinns av? Frankrike. Har du någon outsider? Det känns som att Italien har ett... Ja, jag ska inte säga osexigt lag, för Italien är alltid Italien. Men och just osexigt är det kanske inte, men... Men det är inte Totti, det är inte Del Piero, det är inte Buffon. Nej, det är liksom... Men det kanske är det som gör att det blir bra också. Att de har ett kollektiv och kanske just nu har spelare som faktiskt kan kriga lite mer för att nästa spelare också ska lyckas mer än att det är just den enskilde spelaren som ska vara den stora stjärnan. Då. Så att, jag tror Italien är... Ja. Om vi ska kika lite på individuella insatser, skytteligan. Ja, återigen då, för att bli riktigt tråkig så har det ju väldigt, väldigt mycket att göra med såklart vilka som går långt. Men eftersom jag har Frankrike i final så tror jag att det kommer stå mellan Mbappé eller Karim Benzema. Mm. Benzema tillbaka i landslaget. En uppgradering av Olivier Giroud får vi väl ändå säga. Så jag tror att en av de två, beroende på vem som kanske får lägga lite straffar och sånt där. Mm. Griezmann är med där också och slår straffar. Så att, men jag säger Benzema då. CR7 då? Är det inte han som ska dra Portugal fram till finalen? Jo, men jag tycker ändå att Portugal någonstans, både Diego Jota och João Felix kommer vara med där också. Och Ronaldo är väl kanske... den nian som ska vara i Portugal. Men jag tycker ändå när jag har sett Portugal att det är lite mer Jota också som gör lite mål. Så att jag funderade på honom lite med tanke på att Portugal ska till final då. Mm. Men ja, vi får se. Det är inte Helder på Stiga längre. Nej, eller Hugo Almeida, även om det var två bra spelare också. Hugo Almeida. Oh, där kan man känna att det kanske var lite så här Henke Larsson hem till HF. När Ronaldo kom in i landslaget. Bara,
åh nej, Hugo Almeida. Släpa på det. Vem tror du blir bästa spelare då? Den som betyder mest för sitt lag brukar det väl vara. Precis. Den är ju otroligt svår alltså. Oftast blir det ju någon spelare från det laget som vinner. Det är ju liksom standard 95% av gångerna är det väl så. Och det är klart att det hade varit enkelt att säga då typ Mbappé, Benzema eller någon sån där. Kanté är ju givetvis också där och nu efter sin CL-final där som var helt fantastisk. Man vill ju smyga in någon mer defensiv här. Det är ju så. Alltså. Och i ett lag som Frankrike där alla de offensiva spelarna måste få sina utrymmen så är det klart att en sån spelare som Kanté kommer ju bli viktig. Han kommer ju ligga där och balansera. Vinner Frankrike så tror jag att chansen är rätt stor att man, just som vi sa här nu efter hypen som har blivit kring Kanté med det här, att han ska vinna Ballon d'Or och så. Mm. Att man ser det man vill se lite och hyllar honom. Han kommer vara bra men han kommer kanske inte vara så bra att han ska vara bästa spelare, men jag tror att det kan bli så ändå. Återigen spoiler alert då, men Sveriges väg i det här EM:et. Mm. Om du ska förutspå den, vilket ju är liksom en baggis att göra nu när det inte spelats en enda match. Precis. Nej, men jag, som sagt, jag satt ju där med mitt schema och försökte lite grann komma fram till hur det går. Och man tippar ju lite med hjärtat, såklart. Mm. Jag tror att Spanien kanske blir för svåra, men Polen och Slovakien tycker jag att vi borde kunna ta oss förbi. Så jag tror att Sverige blir tvåa i gruppen. Vilket då gör att man får, om jag kommer ihåg det rätt nu, få möta tvåan ifrån en annan grupp. Vilket i mitt huvud då blir Kroatien. Mm. Och där är jag kluven. Mm. Spelar de, det var, brukar jag säga Dario Serna. Ja, precis. brukar jag han tror kanske inte men det är alltid... Det är alltid någon högerback med tidiga inlägg som sänker Sverige. Ja, någonting sånt där liksom. Alltså den spelaren som egentligen som är sämst i förhållande till hur bra han målats upp av svenska medier. Det finns två, ska jag säga. Den sämsta spelaren som folk ändå tycker är bra på grund av media? Eller som svensk media så här målar upp som ett hot, fast spelaren egentligen inte är något hot. Jag skulle väl kunna säga att det skulle kunna vara... Nej, det är... Nej. Mifsud? Ah, vi är inne på den nivån alltså. Ja, men då är det ju han och så är det ju, vad heter han den här som spelar i... Hoppas du sätter den här. Där nu ska vi se. Just det. Och sen är det ju det han... Det finns ju en som är överlägsen. Ja, just det. Vad fasken var det han hette då? Ungen. Ja, just det. Inte Gera utan... Jo, är det Gera? Ja, för Hushti. Hans Chabot Hushti kände jag också att man ville höja. Zoltán Gera. Han var liksom 10 och honom måste vi stänga ner och så. Och sen så liksom till vardags så snurrar han runt i West Brom eller något så här. Ja, just det. Ja. Nej, men jag hoppas verkligen att jag har fel. Men jag tror att Kroatien blir för svåra. Jag tror att de det blir ingen, de grisar sig till kvartsfinal. Det blir ingen EM sommar. Jo, jag hoppas det. Mm. Vi har ju kommit fram till att jag är ganska dålig på att tippa. så att jag vet inte. Jag kanske försökt med så här omvänd jinx. Verkligen. Som jag nämnde i början så är ju Bobby Friberg da Cruz inte här i studion. Men han är ju vår Janne Andersson-expert. Så i varje avsnitt så ska vi ha Bobbys tankar om Janne som kommer här. God dag gott folk. Bobby Friberg här, Ljugabänkens egna Janne-expert. Ett EM stundar och kryper allt närmare, så nu handlar det om att förbereda laget på bästa möjliga sätt. Och hur gör Janne då? Vi som har sett Jannes presskonferenser främst vet ju att han är väldigt mycket för här och nu. Och det är någonting som han kommer lyfta under hela det här mästerskapet med grabbarna. Du kan inte påverka det som har varit, du kan inte påverka det som kommer om någon vecka eller två, utan det gäller att vara här och nu. Och det är någonting som man kommer lyfta väldigt, väldigt hårt.
Sen så vet jag att han kommer ta väldigt mycket hjälp av sin idrottspsykolog Daniel Ekvall. Där han kommer be spelarna snacka med Ekvall och förbereda de spelarna på bästa möjliga sätt så de hittar rätt balans, för att det är en stor, stor anspänning som grabbarna har framför sig nu under ett mästerskap. Och speciellt nu under dessa tider när de kommer få leva i den bubblan som de gör. Och sen så handlar det väldigt, väldigt mycket om det här med sociala medier. Jag tror att han kommer försöka strypa så mycket som möjligt. Med tanke på det som hände med Jimmy Durmaz under VM:et i Ryssland. Även om det gjorde laget extremt starkt tillsammans, så tror jag det är någonting som han kommer försöka dra ner på grabbarna. Så att man inte går in och läser och inte lägger så stor fokus på det. Och det är den förberedelsen som jag tror att Janne kommer gå in med här nu i det här mästerskapet. Och det var mina egna Janne-tankar för den här gången. Vi syns inför Spanien-matchen. Ha det gott, folket! Vi ska ju alltså ha en liten taktisk genomgång inför varje match. Men nu, Tobbe, har du plockat ut något som kanske gäller lite större i hela turneringen för Sverige. Det är mer en sak som jag tycker att man ser när Sverige spelar, att att de vill få fram. Mm. Och det är ju att man vill ju väldigt gärna, och ska se om det här syns här, man har sett den så kanske. Mm. Man vill ju väldigt gärna spela diagonala passningar upp på Marcus Berg. Mm. Och vi kan ju komma in på det lite senare, varför han är så viktig i just det spelet. Men om vi leker med tanken att bollen är här hos Danielsson eller Lindelöf. Nu ska vi se, det är väl Lindelöf som spelar till höger och Danielsson till vänster. Ja. Här kommer bollen ofta hamna. Mm. Och sen så vill man skapa den här korridoren här för de diagonala spelen upp på forward. Vilket gör att en Isak Kulusevski Quaison drar iväg en högerytter som lite grann försöker att trycka upp sin ytterback för att inte få för mycket motståndare i den här ytan. Oftast en Kristoffer Olsson som är den balanserande spelaren som ligger lite mer och vill ha bollen som ett understöd. En Albin Ekdal som vet att det här spelet kommer komma och kryper lite närmare Marcus. En Emil Forsberg som också vet, som ligger här borta. Man överbelastar den bortre delen. Smäller upp bollar här, antingen efter backen eller lite goa chippar upp på en felvänd. Ner hit, en ytterback, en Emil Forsberg, en Albin Ekdal. En forward som redan är på väg. Mm. Det tycker jag vi kan leta efter, för det tycker jag att man kan se rätt ofta från båda sidorna att Sverige vill jobba med. Får jag göra en taktisk? Kör! Alltså jag tänker bara att... Du kan väl hålla upp den som du gjorde förut. Men... jag tror det kommer gå bättre om vi gör så. Här har du en sån tränares förbannelse när du ska sätta upp ett spelsystem och göra en taktisk genomgång. Det är att målvakterna glöms alltid bort. Och då förlorar man ju matchen. Ja, det blir ju jävligt svårt om du inte har någon målvakt alltså. Och sen också som vi snackade om lite här innan vi började. Kan inte du visa det? Att det är oftast ganska lätt att pressa på en sån här tavla. Man säger bara, men ta den löpningen. Och sätt press på mittbacken. Det är ju bara att det här på en riktig plan är ju typ 40 meter. Mm. Vilket gör att det blir ganska mycket svårare att göra det på en fullstor fotbollsplan. Och det... Och ibland har man varit med om att tränare glömmer av det. Och skulle man pressa i par så... Ja, just det. Det beror ju på också. Men för att undvika att springa allt för mycket om du kanske spelar med ett sånt system. Istället för att springa så här då, som många gör. Så kan man ju kanske turas om och... hjälpas åt så slipper du få de längre löpningarna. Men det är överkurs och lite mer nörderi. Det var allt för Ljugarbänken TV för den här gången. Vi får väl se hur det är nästa gång vi spelar in. Vi hade ju under EM 18 hade vi en liten porträtt på Mattias Lindström här eftersom han inte var närvarande. Och det jobbas på ett liknande för Bobby, ska ni veta, ni som saknar det. Men i alla fall, prenumerera på Instagram och håll utkik efter avsnittet som kommer innan Spanien-matchen, så ska Tobbe i den förklara hur vi tar 3 poäng mot Spanien, va? Ja. Det är bara hemma och gnugga. Typ så. Ja. Tack för idag, så hörs vi. Hej då! Tja!